Tjena, jag hade tänkt att vi skulle snacka lite grann om utrustningen som man väljer för fiske i mindre vatten. Om vi börjar med spöna så kan man välja där lite grann vad man känner sig bekväm med. Enhands, switch eller till och med tvåhands. Väljer man ett tvåhands så får man tänka sig för att det, som de här ställena vi fiskar på här, då är det väldigt mycket trän som hänger över. Så ett 13 fots 12,6 någonting sånt där, det kan bli lite för stort kan jag tycka. Men har ju fördelar. En dag då det blåser så här mycket kan man lägga på lite mer vikt i klumpen och sådär och få iväg grejerna bättre. Men tvåhandsspöna generellt skulle jag säga blir lite för stora i sånt här vatten. I alla fall uppe på A-sträckan i Örekilsälven som vi fiskar idag. Jag brukar gå med switch. Eller ett kort tvåhands kan man säga, lite förenklat. 11 fot, 11,6 i det här fallet. Klass 7, 7, 8, 8, 9 där någonstans. Jag tycker switchbutt är ett bra alternativ, just att man kan fortfarande trycka iväg en klump med bägge händerna om det blåser så här och ändå liksom inte vara allt för störd av längden när det kommer till tajta situationer. Enhandsspöt är ju också ett väldigt bra alternativ och det blir väl mer och mer populärt känns det som, just laxfiske med enhands. Som idag så hade det gått alldeles utmärkt att fiska med enhands, men för min del så har jag valt switch. Men som sagt, ett enhands 10 fots längd ungefär, så man kan mända och trixa lite grann. Klass 7 eller 8 är rätt bra. Gärna lite ryggrad så man orkar trycka iväg en lite tyngre klump.